Anton Heinulf också med nummer 62 som var med i matchen mot Åby senast också. Spelar sin andra match i kvalet här. Sundan Ängs för Kungälv. Passningen lite bakom, får han tillbaka den sen och drar till och bollen räddas. Returen sen hamnar i mål, det är 1-0 för Kungälv. Ja, det är faktiskt Patrik Sundan Ängs och Viktor Ulin som drar upp anfallet här och... Ja, det är ju ett bra avslut där. Och så är returen ut och det är mål. Han kan inte hålla den Isak Skog igen. Här då, mot Rudell. Armen stannar nere och det är reducerat. Ja, han är ju hur säker som helst när de där lägena dyker upp. Verkligen. Det var något riktigt som tänkt, men det blir hur bra som helst för Gripen och det är kvitterat. Ja, det är ett riktigt bra spel då, signerat Lidköpingsduon där, Tobias Augustsson och William Arvidsson där. Ställer man till det för sig, Rudell. Ja, vad ska man säga om Adam Rudell egentligen? Det är ju ett otroligt mål ännu en gång. Som alltså... försvinner från Gripen efter den här matchen. Och den sitter! Den sitter i mål! Och du skrattar. Ja, herregud, det var ju... Ja, han lovar ju. Han håller vad han lovar. Och den här bollen går ju hela vägen fram. Och då är det mål. Två stycken Kungälvsspelare är det som missar bollen och då dimper den ner hos Adam Rudell som klipper till. Lukas Persson mot Isak Skog. Och det är mål. Det är mål. Lukas Persson är det som gör det. Och det är hans åttonde mål i kvalet.